Här har vi då levande korvar. De rör sig lite som de vill. En har fastnat. Vill gärna kramas. De blir liksom lite seger allt eftersom de håller på att dö. Så att nu rör de sig inte lika mycket. Men i början var de lite mer livliga. Så att säga. Men så, nu ska jag snart äta dem.